Jag har lagt en curse över ditt account. En curse? Metacam? Över mitt account? Det kostar bara 800 nu, det skulle kosta 800. Men vänta, tittar ni på hästar? Nej, det skulle, ja, skulle kosta 800, ja. Det ser som en alien. Kolla ögonen, så som ska ploppa ut. Den är jättegullig. Den är lika stor som jag. Alltså jag älskar det här. Det här är den är lika stor som jag också. Kolla på mig. Ja, men, kolla, vi är lika långa. Jag vet, men jag hade ju en Welsh pony när jag var yngre. Och den var typ exakt samma. Så här. Vi var i samma 1980. Höjd som jag är. Jag gillar ögonen. Du gillar ju inte ögonen, sa du först. Ja, alltså jag gillar ögonfärgen. Den hade en väldigt fladdrig läpp. Pass bort med Josse. Vilken färg? Men... fel. Kom, färgen kommer nu, spring fort. Det är alltid Det är alltid min tvåa. Ser ni inte henne i marken? Jo! Nej. Aha, hon mår bra, tror jag. Oj, men gud! Det är en Pamela. Ja. Jag känner att det var länge sedan jag såg en häst som jag bara kände, wow, vad jag gillar den här hästen. Ja. Och jag kände när jag såg ögonen på den här hästen här uppe, kände jag bara, wow, jag älskar den här hästen. Ja. Hur kan du älska ögonen? Det är typ, och det är nu det är typ jag ögonen har... som jag inte gillar. Jag blev galen när vi spelade in videos. Alltså jag blev galen. Nu rider vi. Vart är hästarna nu? Eremiten. Det är eremiten. Det är eremiten. Alltså det är så kul att vi pratar så mycket. Ja. Det är så jobbigt. Det är så folk där borta nu. Ja, social fobi. Nej, det kommer vara mycket folk! Jag är inte i med i ert gang. Vänta. Varför är du inte det? Du var med lite. Är vi ett gang? Ja. Ja, vi är the gang. Men mannen... Ja. Men det är som spyr. Ja, det är så grann. Kan vi kolla på en och en igen? Det tycker jag är en bra idé. Den här rödbruna. Mm. Okej, en person nu. Jag gillar färgen, men alltså resten är hemskt. Nej, den är jättefin. Jag tycker den är jättefin. Jag skulle dock vilja ha typ ett par gröna ögon på den. Åh, den var jättefin. Jag gillar färgen, men ögonen förstör allt. Den tredje ska jag ha. Den ser ut som den hästen som jag hade. Jag tycker inte det är den finaste hästen, men det, jag måste ha den som ser ut som. Det ser ut som att den där finhästen. Den ser ut som att den inte har blivit borstad på jättelänge. Den var ful, den behöver vi inte titta på. Nej, men alltså, nej, den behöver vi inte titta faktiskt. Den där behöver vi inte titta på oss. Vi går vidare. Jag ser ansiktet dit, alltså. Det här. Oh my god, jag vill typ ha den. Den här var ju finast, för den är liksom svart. Den är fin. Ja, men den är jättefin som vi. Kolla ögonen, de var fina. Hallå, det står type B. Ja, men för att det är olika storlekar på dem. Jag vill ha den här i mitten. Den var jättesöt. Alltså, jag gillar den matta lite sjuka. Alltså. Ja, men den ska jag ha. Jag kan ta någon av alltså, det är så gulligt när Koda säger alltså. Jag ska ha den ljusa där i mitten i alla fall. Men du kan inte köpa. Jag går härifrån. Jag behöver inte ens vara här. Nej, Koda, jag har inte heller råd. Jag kan följa med dig. Vart är du, Josse? I vår pinta. Den här passar du inte, för den är skitful med dig. Nej, jag ska ha den puppen. Kan man döpa sin häst till Berries and Cream? Den som jag står bredvid. Visst passar jag den bäst? Nej, jag sa att den var fulast med dig. Jag tycker den är fin med dig. Jag tycker också den är jättefin. Arre, vi skiter i dem. På mig. Linus, den här. Men du sa, jag trodde det var den du sa att jag inte passade. Nej, den här passar du skitbra i. Andra, jag vet inte vad som är där. Nej. Jag ska ta en bild här ute på stranden. Ja, men jag tar ju ett bild. Jag trodde du skulle ta en bild på mig. Nej, bajs. Vänta. Nej, så får man inte säga. Det där är min Josses humor. Nej, inte bajs. Alltså, köp den vita i fortpinta. Alltså, snälla. Men... Nej, men nu köper jag den här. Nej! Eller just det, vilken ska jag köper den i Fort Pinta. Nu är det svårt här allihopa. Mm. Hallå, ni vet jul i Euphoria? Nej. Och jag döper den till Blind Cow. Nej, det ska du absolut inte göra. Okej. Okay. Ja, har du köpt din häst nu? Ja. Vilken har du köpt? Det får du inte veta. Jag vet vad jag ska döpa den till. Oh my god, oh my god. Okay. Pony Glider. Hey, jag har en karotag.
Det förra det var så här ett här Botanic Garden Finland. Nej. Min förra jag köpte som var utanför videon, men den har varit med på våra förra videon. Det var en Finlands häst. Eller heter det finhäst? Och den tänkte jag till Tulip. Ja. Tulip eller vad sa du? Tulipan. Alltså tulip. Den här ska jag döpa till Daisy. Ja, det är faktiskt en annan blomma. Okej, jag har bestämt namn nu. Ska vi köpa? Jag är klar. Okej, 1, 2, 3. Ja, men 1, 2, 3 till honom. Oj, oj, oj. Okej, nu samlas vi någonstans att ta kort. Till mig. Eller, nej, vet du. Nej, kan vi mötas i godset? För jag ska byta hem den då. Godset. Jo, det är klart. Vad finns det för gott där? Oh my god, 1, 2, 3. Har du bytt? Jag stod här redo, skulle vi ha en ceremoni för att du bytte ditt stall. Oh my god, satisfying. Jag har 5555 starcoins. Alltså jag har bara 891 starcoins. Jag har aldrig varit så här pank. Emma, tyst. Jag har under 2000 och då är jag pank. Jag är pank. Under hundringen. Just det. Under hundringen. Justina, inte jag berättade för dig hur jag fick min första mens under skolavslutningen när jag stod uppe och sjöng. Va? Ja. Stod där uppe. Då bara jag, vad fan händer nu? Och sen gick vi in i klassrummet och så satt vi ju ner. Så det var tur att det inte var blod i baken på mig typ så här när jag skulle resa mig och gå fram längst fram i klassrummet. Det sista jag gör i sexan. Jag tror typ Karla fortfarande spelar in, så vi kan ju ändå prata lite. Nu åker vi till godset. Åker vi till godset. Aha, vad coolt. Danny tittar på masterna. Ja. Nej, jag vill. Du ska komma på träningen ikväll. Ja. Nej, alltså Linus. Ja, nej, men jag orkar inte. Jag måste uppe. Det är väl Star Rangers Legacy. Måste prioritera. Vi är imorgon till Ulricehamn. Så du Ulricehamn? Min morbror bor där och min kusin. Aha. Vad heter de? Jag gillar verkligen inte dem. Nej, men det ska jag inte säga. Nu ska jag säga vilken utav era tre som var sötast. Jag tycker väldigt mycket om att Emma har lagt en svans där bak. Nej, vad säger jag? Rosett, säger jag. För det passar liksom med alltså de vita strumporna typ. Gotlandsröset är typ mindre. Stå inte i mig. Alltså såhär, jag tycker, jag vet, helt vitt är jättetråkigt typ. Alltså såhär, mulen är ju väldigt söt. Alltså jag tycker Linus är väldigt söt. Linus är väldigt söt, särskilt i knoppar. Ja. Jag vill titta på trenden sen. Just det! Gör du det nu, Jose? Ja, men titta inte nu. Hej, jag har gjort min häst till en unicorn! Ja, det är klart du har. Jag har gjort min häst till en unicorn! Såhär jätteöverlycklig också, som att det svåraste som du har gjort det är liksom bara att sätta på ett trend. Oj, men sluta unicorn! Mig! Nej. Alltså jag måste faktiskt säga att varje gång som du sitter och redigerar så får jag typ skuldkänslor, för det är alltid Josse som blir utsatt. Alltså på riktigt alltid. Nej! Jo, alltså det är varenda gång vi spelar in. Min hästs huvud är typ lika stor som din häst. Ser ut som en dinosaur. Ja, men kolla huvudena, vad kul! Kolla vad olika de är! Vilken häst! Kolla huvudena, vad kul! Kolla huvudena! Kolla min häst! Kolla den i rosa! Ni du bara kommer fram! Kolla min häst! Du har min unicorn! Jag tror på den nu! Men alltså, erkänna du, den är ändå gullig! Nu ska jag bajsa ringbågen! Alltså, oh my god, den här hästen är så gullig! Ja, vi fattar det, Jose. Hallå, jag tycker min häst förtjänar en egen thumbnail för den är en unicorn. En ikon-unicorn. Ställ dig bara så fint du kan, alltså jag orkar inte. Ställ dig så fint ni bara kan. Försök. Men jag står i nedförsbacken nu. Jag så står bara ja, i mig. Det spelar ingen roll. Ja, ska vi stå sådär? Ja, men backa lite. Jag vet inte. Ja, det här var jättefint. Är det bra? Nej, du får vrida lite till höger. Det är en fågel över Josses huvud. Det går så att stå på Josses huvud. Alltså Emma, vad gör du? Och så backar du och typ ställer dig lite närmare Josse. Ja, men säg bara att jag ska stå jämte. Ja, men, oh my god. Det är det du gör hela tiden. Nu ska jag springa iväg. Nej, det ska du inte. Alltså, Arre! Okej, det var jättefin!
Ja, men ja, vilken då? Den var också fin. Gud, Kåda är sur alltså. Ja men förlåt, gud, ja! Hallå, jag kör Jocke och Jonas quiz på deras Instagram story. Jocke och Jonas quiz? Jocke och Jonas quiz? Ja, har jag alltid också. Åh, det är 14 stycken som kommer ikväll, vad kul! Alltså det här kommer vara så kul. Ja, vad chockade, vem vill komma på ditt kväll? Nej, men... Nu ringer min pappa, hej då. Hejdå. Jaha. Måste du stå i och sluta bild? Eller hur? Igen. Då hon i oss. Nu flyttar hon på sig. Hejdå. Respekt alltså.